Katja Skarestad, vi ser dig överallt. Du springer omkring som en liten hare här. Vad gör du egentligen? Jag jobbar med hästarnas muskler och försöker hålla dem fräscha så att de kan hoppa runt här och göra sitt jobb. Och det kallar vi för equiterapeut? Ja. Jag är utbildad equiterapeut och har jobbat som det i 5 år nu. Och jag åker med laget på Super League och mästerskap. Så att nu är det Super League här i år i Falsterbo, så det är ju jättekul. Så därför är jag här med laget, framförallt laghästarna såklart. Men eftersom vi är så många svenskar här så är det klart, får vi problem så hjälper jag ju såklart till med någon annan häst också. Du jobbar alltså med både hopplandslaget och dressyrlandslaget? Ja, det stämmer, det stämmer. Så dressyren har ju också ett lag här. Och så de hjälper jag också till med. Men och även på deras mästerskap. Så i EM i år ju. Och hur många hästar har du totalt här i år? Ja, jag har faktiskt inte räknat, men det är ju i alla fall 4 i varje lag. Och sen så har de ju x antal andra hästar med sig, de ryttarna. Och sen ska man räkna allihopa så vet jag inte riktigt faktiskt. Men det är ett gäng. Jag har att göra.